Hej. Hur är läget? Jag är ute och går. Och som du ser så är det extremt halt där jag går. Men jag måste ju ut och röra på mig. Eftersom jag jobbar hemma så... det är lätt att man blir lite galen när man sitter inom fyra väggar hela dagen. Och bara jobbar med sina egna grejer. Och bara har sig själv att prata med. Och därför pratar jag med er just nu. Även om ni inte kan svara just i det här, i den här stunden. Kanske att det blir lite hackigt det här samtalet eftersom jag måste gå försiktigt för att inte halka. Jag kan ju titta själv här. Riktigt. Alltså det är ren isgata. Men jag har broddar. Så det jag har hittills inte halkat, sa han och jinxade alltihop. Det här är en vanlig sträcka där jag ofta går. Och när jag flyttade hit, när vi flyttade hit, så kändes det otroligt så lite som att komma hem. För jag är ju uppvuxen i en liten by i Dalarna som heter Linghed, eller rättare sagt Hökviken, som är en liten falang till Linghed. Med kanske 16 hus eller något sånt. Och där var ju skogen överallt. Skillnaden är ju då att här, det här är ju en skogsarbetesskog, men det är ju bara ett företag slash familj som avverkar och jobbar med skogen här. I där jag växte upp, där var ju skogen, tillhörde ju en väldigt massa olika lokala personer som ägde mark. Och det var ju ett jävla rännande, förlåt, i skogen där. Det var ju ingen som var där och hade liksom trivsel. Utan de man mötte i skogen, det var ju personer med skotrar och motorsågar och sånt. När jag var liten. Det här är ju mer fritidsskog. Det är ju väldigt sällan man ser någon här som är här och jobbar. Och när man gör det så är det stora, stora, nästan industriella maskiner. Det gör ju att oftast så de människor jag möter här är ju personer som är ute och springer eller går med sina hundar eller gör andra saker. För fritidssysslor. Hör ni träden? Det kändes i alla fall som att komma hem, för det här är så nära. Sen jag flyttade till Stockholm så är det här det närmaste jag har kommit mitt ursprungshem. Och även om jag inte längtar tillbaka till Dalarna på riktigt liksom, så är det fint att flörta med härkomsten som jag gör här. Hoppas det inte blir för mycket vind i micken nu så det blir jobbigt att lyssna på. Men jag vill liksom göra det så enkelt som möjligt. Jag vill inte hålla på och sätta på mig massa mickar och sånt. Om inte det är absolut nödvändigt. Men vi får se. Det kanske är så att om 10 år så går jag här och gör den här vloggen med ett helt team med människor och kranar och hänger i linor och sånt. Vi får se hur långt jag går idag, för det är som sagt extrem isgata. Nu har jag sagt det ett gäng gånger. Håll tummarna för mig och be en liten bön. Jag trivs att vara ensam. Ibland brukar jag få höra att det inte är bra för mig. Jag är ju mycket ensam. Jag är ensam i mitt jobb. Och jag umgås inte så mycket med så mycket människor. Ibland träffar jag folk och sådär. Men då tenderar det att bli ganska innerliga möten. Där mycket viktigt sägs. Och så. Och det tycker jag ju om då. Jag har svårt för småprat. Eller så här. Jag har inte svårt för småprat. Jag kan spela att jag är intresserad av någons altan och så. Och ibland så gör jag ju det väldigt bra, tror jag. Men egentligen är jag inte intresserad av. Och jag känner efter ett tag att det blir väldigt ansträngt för mig att prata om sånt som inte berör hur det känns att vara en människa liksom. Och då tycker människor att jag är lite tråkig på det sättet.
Jag går in i skogen här lite för jag möter en människa. Jag vill inte gå och prata med en kamera när jag möter folk. Jag är fortfarande där i min utveckling som vloggare. Att jag tycker det är lite jobbigt att... jag skäms lite. Jag tycker det är lite pinsamt. Jag känner mig som en person som bara... jag ska filma mig själv i skogen. Vem det nu är. Där. Okej, strunt samma. Vad långsamt han går där nere. Okej, jag går hit så länge. Okej, men jag kan ta chansen då och förklara varför jag trivs ensam. Jag trivs ensam för att jag upplever inte att jag är det. För jag har sällskap av mig själv. Och jag tycker om mig själv. Jag tycker om den sidan av mig som jag kan ha sällskap med. Jag tittar så inte jag är utfrätt här i ljuset. Det ser okej ut. Jag pratar med mig själv hela tiden. Jag har en dialog hela tiden med mig själv. Och i mina bra stunder så är det som att jag är en kompis till mig själv. Och det gör mig på gott humör. Jag känner inspiration och förtröstan. Jag känner glädje och entusiasm över världen och mig själv. I mina bra stunder. Och de hänger ju naturligtvis samman med en massa saker som händer i mitt jobb och i min familj och sådär. Så att jag, det är ju inte så att jag tror att jag inte är beroende av andra människor, för det är jag ju. Och det leder mig in på det jag sa först. Att ibland får jag höra att det inte är bra för mig att vara så mycket ensam som jag är. En av mina drömdagar till exempel, det är när jag bjuder ut mig själv på dejt. Oj. En drömdejt för mig, när jag verkligen får tummen ur och bestämmer mig för att visa hur mycket jag betyder för mig själv. Då brukar jag säga till mig själv på morgonen: ska vi inte ut och måla stan röd idag, Henrik? Och då kanske jag säger: ja visst, kan vi göra det? Och så gör jag det. Och nu är det en till här person som står med sin hund och pratar ute i skogen. Hunden tittar på mig som att ska jag äta upp honom? Och husse stirrar. Okej, men jag går upp här då, för jag vill inte visa upp mig som sagt. Jag går upp här. Kolla det diket. Okej, det här blir ett äventyr. Nu gör vi så här då. Okej, det här blir ett skogsäventyr med Henrik Ståhl. Nu vet inte jag alls vad jag håller på med. Eller om det här blir bra innehåll. Men skitsamma, nu går jag upp i skogen här. Det finns ingen stig. Det finns ingen riktig väg. Då får det bli så här nu då. Vill du veta en jobbig grej? Det har börjat komma en massa fästingar redan. Fast nu när jag filmar det här så är det alltså 1 februari. Ja, i alla fall. Då kanske jag säger: ska vi ut på dejt idag, Henrik? Ja tack, säger jag. Vad glad jag är att du äntligen värdesätter vårt förhållande. Här blåser det mycket. Jag går hitåt. Och så bjuder jag ut mig själv. Och det brukar gå till så här. Att jag åker in till centrum någonstans. Och går på ett museum. Oftast något som jag redan har gått på men som har en ny utställning eller så. Det kan vara ett konstmuseum, det kan vara ett lite mer nischat museum som Historiska eller Vasamuseet eller Naturhistoriska eller Älskar museum. Och helst vill jag gå på museum själv. Oj, vad anförd jag blev. De där, han med hunden står där nere och stirrar. Undrar vad jag håller på med. Så ni hör ju att jag, fast jag är så trivs så bra själv, så är jag fortfarande så här generad inför min omvärld över att jag är som jag är. Skitsamma, jag kommer till det sen. Det som
är så mysigt med de här dejterna då, det är att jag hinner tänka klart mina tankar. Jag upplever att det är väldigt sällan som jag faktiskt hinner tänka klart vad jag tänker. Och det är så skönt när jag kan gå på ett museum och reflektera över vad en tavla eller ett utställningsföremål betyder. Och utan att någon annan ska säga, kan vi inte gå hit och kolla eller så. Eller störa mig då med sina tankar. Och sen när jag har gått klart så brukar jag bjuda mig själv på middag. Och det är alltid jättemysigt och jättegott. Och jag äter alltid det jag tycker bäst om. Kanske att jag går på en tjeckisk restaurang och äter lite panerad ost. Det är min favoriträtt på jorden. Och i natt drömde jag faktiskt att jag berättade om min favoriträtt för en känd svensk YouTuber. Vad konstigt. Konstiga drömmar. Och varför kommer jag ihåg det? Det är jättekonstigt. Ja, i alla fall så trivs jag när jag är själv. Och jag är beredd att köpa resonemanget att det stundtals är skadligt för mig att vara ensam. Därför att ju längre jag är ensam, desto svårare blir det ju att sträcka ut en hand. Så kanske det. Men jag tycker inte att jag är dålig på att sträcka ut händer. Men jag kan gå med på att jag är bäst på att sträcka ut händer till andra människor när det kommer till mitt arbete. Jag har ju mycket så kallad professionell kontakt med människor i mitt jobb. Men det är ju väldigt sällan som jag går ut och bara käkar eller hänger en dag med en sån person. Utan det är ju i projekt då som vi möts. Men så var det även innan jag började podda och innan jag började med uteslutande digitala medier. När jag var skådespelare på scener och sånt. Då var ju mina vänner och kollegor var ju samma sak på något sätt. Sen är det klart att när jag var typ yngre vuxen, alltså 20 någonting, då hade jag ju sällskap av folk. Gud vad allt det här nu. Det kanske är den sista videon jag gör. Om det är det vill jag att du ska veta att du kommer aldrig få se den här, för jag kommer inte att kunna lägga ut den. Men jag har smsat Nina och sagt att om jag dör i skogen idag, lägg ut den video du hittar i min hand. Jag vill att det ska bli mitt testament. Han älskade att vara ensam, men han var också medveten om det bekymmersamma i att vara dålig på att som medelålders man sträcka ut en hand till andra människor och be om allmän medmänsklighet till skillnad från bara jobb och annat. Men det är så mycket av mig som är mitt jobb. Det här är ju mitt jobb, men det är också någonting djupt personligt, det som jag gör just nu. Om jag visste att ingen skulle titta så skulle jag ju ändå göra detta, tror jag. Jag har gjort så här hela mitt liv, filmat mig själv och pratat in mig själv på olika sätt. Det var en jättedum idé av mig att gå ut och gå idag. Men det är skönt att jag är nästan ensam. Som sagt. Men jag tror att jag har jag har det förspänt på det sättet att jag faktiskt tycker om min röst. Min tanke här inne när den blir lämnad i fred. Jag har ju många syskon. Jag har ju 5 yngre syskon. Och det kanske är en bidragande orsak till att jag känner som jag gör. Att jag har ett behov av ensamhet. Det har vi allihop i min syskonskara, by the way. Vi är otroligt solitära, eller har i alla fall en solitär grunddrift. Samtidigt är jag inte alls obekymrad över vad andra människor kanske tycker eller tänker om mig. Tvärtom. Jag är väldigt rädd att människor ska ogilla mig. Var arg på mig. Ogilla, okej, fine. Jag får ju en del, eftersom jag nu har den här podden som går bra. Så får jag ju ibland en del så kallat hat då. Jag ska inte kalla det för hat. Det är ju uttryck för någon typ av... Ja, det är ett uttryck för den personens egna känslor och så. Och så på ett sätt så har jag ju liksom lärt mig det. Och det gör ju liksom den sortens... ogillande bryr jag mig faktiskt inte så mycket om, tror jag.
ibland kanske. Men det beror mer på vad man är för, på humör själv. Men så okej, okay, så ogillande kanske inte är det största. Men däremot är jag jätteorolig jämt för att någon är arg på mig. Jag är otroligt känslig på det sättet och väldigt relationell. Jag kan känna av hur alla mår i ett rum. I en grupp kan jag se vem som bestämmer väldigt snabbt. Jag är jättesnabb och lätt påverkad av grupper. Det är kanske också därför som jag har ett behov av att vara ensam. Jag vet inte. Jag brukar säga att det bästa jag vet är att lägga tanke på tanke. Det är ett uttryck som jag har använt mig sedan jag jobbade i Nås i Dalarna och satt vid Dalälven innan repetitionerna eller föreställningarna och tittade ut på vattnet och bara la en tanke på en annan. Det har jag liksom haft som en devis i många, många år, det där att jag älskar att vara i fred och lägga tanke på tanke. Därför att man kan inte stapla tankar lite grann som man staplar, bygger ett korthus eller staplar stenar på varann. Man kan inte stapla tankar om man inte får absolut lugn och ro. Och jag menar inte att andra människor alltid stör, men det är väldigt få människor som man kan sitta och stapla tankar med i den omfattningen som jag behöver. Och så det har jag använt mig av liksom, för mig själv och för andra. Nu behöver jag gå och lägga tanke på tanke. Och det är ett hedervärt uppdrag. Det är en jättefin sak att göra för sig själv och kanske i förlängningen också för andra. Men nu i det senaste, det här året, så har jag börjat experimentera med att inte lägga tanke på tanke. Utan att istället försöka komma bort från tankarna. Inte rymma från dem, inte gömma dem eller ignorera dem, utan att försöka tränga under dem, bortom dem. Och det här låter flummigt nu. Det kanske det är också. Men jag tycker inte man ska avfärda saker bara direkt så fort det är flum. Och det här handlar ju som sagt om en upplevelse och en fantasisyssla jag ägnar mig åt. Jag försöker låta bli. Jag mediterar helt enkelt. Och så försöker jag att låta bli att haka fast i tankar som dyker upp. Och istället, så fort det dyker upp tankar då, så jävla klassiskt, så börjar jag, så tänker jag på att nu tänker jag det här. Och sen så andas jag bara. Och det går ju så där liksom. Jag tycker det, min hjärna är som en apa. Den hoppar omkring och kastar fekalier. Men oftast. Men ibland så har jag nu detta år 2024 upplevt någonting som jag aldrig tidigare har upplevt. Utom möjligtvis under mycket kraftig berusning när jag var yngre liksom. Detta att jag är helt tankefri. Och det, ta med tusan. Ännu skönare än att lägga tanke på tanke. Det dyker upp bilder i huvudet på mig som är helt... oberoende av mina tankar. Det dyker upp bilder. Och det här är inget nytt i och för sig. Det händer ju när man ska somna och så. Då kan det dyka upp bilder av någonting som bara, vad kom det där ifrån? Liksom. Eller, jag kommer ihåg när jag gick scenskolan så var det som vi hade olika avslappningsövningar och sånt. Eller att vi höll på med någon typ av yoga liknande grejer. Och då kunde det ibland, när man hade flow, så kunde det dyka upp sån här bilder i huvudet liksom. Det är när hjärnan på något vis släpper standardläget och flyter ut i någonting annat, och vad det där andra är, det är det jag tycker är så jävla spännande. Jag älskar verkligen det. Jag älskar det. Och här är ingen is. Och här är det is igen. Jag ska sluta nu. Men jag vill att du ska veta att du är helt otrolig som har tittat ända hit. Jag vet ju inte vad jag håller på med. Men det är okej.
allt det som det är. Och vi ses igen. Hej då!